spelare där uppe. 191 centimeter och nu är matchen igång. Bollen ner till Kardaklia, mittbacken. Wängberg. Ahl Holmström. Titta, det är Alexander Ahl Holmström. Och det är Viktor Frodig med den parollen. Oj då, titta på det här. Kan det bli någonting här? Det är väl en hands? Nej! Han tar den där returen. Här är Axel Henriksson. Han laddar för skott! Lindgren från distans. Och han är jättevan mittback, snarare vänsterback. Här kommer August Wängberg. Han lyfter den. Ahl Holmström 1-0! Alexander Ahl Holmström. Ja, men jättefin slagen passning också av Wängberg också att hitta in på den där perfekt slagen passning till Ahl. Kamoys, det är mycket bra. Nu kommer Johan Arvidsson. Jättefint försvarsspel från Geis. Åberg mot Ahl Holmström. Här går undan och där är Viktor Frodig. Och fick spela med Brage sen förra året. Och här kan det bli någonting. Här kan det bli Axel Henriksson! Det är 2-0 i slutsekunden. Och se in där på Henriksson och ett jättefint avslut. Men här kommer det mera. Det är Suntemoy och det är nu då Friday. Friday mot Redenstrand. Det är två snabba spelare. Friday spelar. Och det är mål! Det är Mervan Celik som gör sitt femte mål. Just de passningarna under första halvlek, men här kommer den och viktig löpning av Julius. Och här är det Jon Almqvist som petar in den. Oj, vilket öppet läge! Han missar målet! Redenstrand. New Yorko för bra boll i djupled. Här kommer Julius Lindberg. Julius Lindberg i friläge och han gör mål! Och det är 4-0. Med att sätta dit den bollen. Väl placerat i kanten och svårt att ta för frågan.